alla har sammangaddat sig mot mig. O, vad jag lider. Att få något annat jobb är ej att tänka på. Jag vill ej uppleva julen 85. Ser det som en svart mara. Det kan inte hjälpas, jag måste bort. Står jag ut här mera. O, vad jag lider av den här situationen. Nerverna är mer än spända. Vet snart ej vad jag tar mig till. Barnen får klara sig själva. Jag är inte till någon glädje för dem. Och den andra delen av familjen har det bättre på egen hand. Jag är bara till besvär omöjlig. Jag lider själv mer än någon anar. Sörj mig inte, det är bäst som sker. Att dö kan inte vara farligt när livet bjudit på en hårdhänt strid. Att somna in, att bärgas bort helt varligt kan inte vara mer än stilla frid. Detta var ur Hjördis dagbok som jag hittade en tid efter hon hade tagit sitt liv. Hjördis blev 57 år. Sen orkade hon inte mer. Nästan varje dag väljer en person samma drastiska utväg av samma skäl. Mobbning på arbetsplatsen. Vi ska träffa Lena i ett reportage. Hon är precis som Hjördis en helt vanlig kvinna som aldrig hade kunnat förutse att hon skulle bli utsatt för mobbning. För så är det. Mobbningen drabbar oss alla. Det är omöjligt att på förhand säga vem som ska hålla yxan och vem som ska bli offret. I det här reportaget av Evan Eriksson ska ni också få höra en expert ge ett skrämmande råd. Och när ni nu hör Lenas berättelse så kom ihåg att hon är inte unik. Ungefär 130 000 människor delar hennes erfarenhet. En dag när ronden blev avslutad ovanligt tidigt så säger avdelningsläkaren att nu har vi tid över att tala om någonting annat. Ja, det tycker jag, säger en av mentalskötarna. Ja, vi kan ju prata om hur det är att ha Lena här. Jag för min del tycker inte alls att det är så roligt att vara här nu sedan Lena har kommit hit. Förresten så tycker jag det verkar som om hon är intresserad och kåt på min fästman eftersom hon sitter i konferensrummet flera timmar varje dag. Och det ska jag bara säga att så ful och tjock som du är så ska du bara veta att han har bättre smak än så. Rätt som det är så kommer de andra mentalskötarna och flikar in. Alla bara öser en massa ovett över mig. Jag blir förtvivlad och tittar till på psykologen och avdelningsläkaren för att be om hjälp för att dämpa stämningen. Psykologen som startade mobbingkampanjen gentemot mig sitter med armarna i kors och ser ut som han ser på en teaterföreställning. Han riktigt myser. Bredvid mig har jag en sjuksköterskekollega. Jag viskar till henne. Det här leder ju inte till någonting när alla bara skriker på mig. Jag går ut ifrån rummet. Jag gör du det, säger hon. Och jag går in i medicinskåpsrummet. Jag hör ett väldigt oväsen utanför. Och sjuksköterskan försöker att dämpa stämningen och be psykologen om hjälp för att få lugn och ro på avdelningen. Det lyckas inte. Hon kommer in till mig i medicinskåpsrummet och kramar om mig en stund och vi gråter tillsammans. Tack. Det är trevligt här. Det är ju ingenting mot vad det kommer att bli. Shh. Hysch var det sagt. Hysch var ordet. Som ni vet. Så har vi en katt bland oss som har läst, som har studerat och därför ska han ha blivit väldigt klok. Får jag därför be Pelle Svanslös kom upp här och visa nu hur klok han är. Kom igen bara Pelle,
Det är inget farligt. Pelle Svanslös! Det räcker med Pelle. Vad säger ni? Det hjälper inte hur mycket man läser när man inte kan se sig för. Säg något klokt till publiken. Där över i Amerika kallar vi sånt där för mobbing. Det är så här det ser ut i många mobbningssituationer. Få aktörer och flertalet är passiva åskådare. Martin Luther King har någonstans sagt eller skrivit att det inte är de onda människornas ondska som orsakar krig här i världen, utan de goda människornas ointresse. Och detta är någonting som helt och hållet kan överföras på mobbningssituationer. Det är oftast en eller par tre aktiva mobbare, förföljare, och sen står flertalet av arbetskamraterna och tittar på. Och när man talar med mobbningsoffer i efterhand så är det just det här sveket från de passiva arbetskamraterna som de upplever som allra värst. Man kan komma över det här att man har några fiender, men det är enormt svårt att komma över att vännerna sviker. Det är det sveket som bildar ett sår och som kan leda till en allmän misstro gentemot människor i framtiden. Idag går jag arbetslös med lön. Jag är utanför all gemenskap. Jag har ingen arbetsplats längre att gå till. Jag har inga arbetskamrater. Jag måste vara anonym, för jag är väldigt rädd för framtiden. Jag vet inte vad som kommer att hända. Om jag kommer att få komma in på arbetsmarknaden igen. Om jag kommer att bli stämplad som att vara en omöjlig person. Jag kan inte förstå hur jag ska komma in på arbetsmarknaden längre. Jag kan inte fatta hur det ska gå till. Eftersom varje gång frågar de vad jobbar du nu någonstans. Och jag har inget ställe som jag jobbar på. Jag är ju hemma. Jag sover till klockan 11 och 12 varje morgon. Cirka 3% av de anställda berörs. Det är 130 000 människor i Sverige. Av dessa är det 5-10% som totalt slås ut ifrån arbetslivet. Det blir 5-13 000 personer. Sedan är det så att 100-300 av dessa tar livet av sig. Och totalt innebär det att 10-20% av dem som tar livet av sig i Sverige årligen har arbetsmiljöproblem som bakgrund. När jag började min anställning på avdelningen så visade det sig mycket snabbt att de arbetsuppgifter som jag skulle ha redan var upptagna. Det var psykologen som hade de arbetsuppgifterna. En dag arbetade jag kvällspass. Då kom två stycken mentalskötare hem med en patient från social träning i Gamla stan. De hade varit och ätit på en restaurang. Alla tre var kraftigt berusade och detta upprörde mig mycket. Jag gick då och talade med psykologen och sa att vi måste göra något åt saken. Han blev då oerhört upprörd och sa att det där har inte du med att göra. Det är faktiskt mina arbetsuppgifter. Det är jag som har handledning på avdelningen, inte du. Jag föreslog om vi skulle kunna samarbeta, men det tyckte inte han. Hoppsan! Det kan man säga, hoppsan. Va? Vad är du för en? Va? Har du aldrig hört talas om revir? Nej, vem är det? Dumbom! Revir betyder jaktmark. Och det här, det är mitt revir. Jag heter Måns. Och det är ja, jag är den snyggaste katten i hela Uppsala. Måns är vackrast, Måns är bäst. Måns har muskler som en häst. Jag heter Pelle. Mitt löjligt namn. Hur? Bilbon. Namnet är fånigt. Namnet är dumt. Hur kommer det sig att du jagar råttor på min mark? Jag visste inte. Jag bara skojade.
Du verkar inte begripa mycket. Är du från landet? Ja, fast nu är jag familj. Äsch. Bara bortskämda typer som bor i familj. Just skämdborta typer. Typ skämda borstar. Jag är en hygglig katt. Jag ska luta. Vad har du gjort av svansen? Mobbning innebär att man åtminstone en gång i veckan och under åtminstone ett halvår blir utsatt för övergrepp. Och det är då en speciell typ av övergrepp som handlar om till exempel att man manipulerar kontakten med personen. Personen får inte föra sin talan, får inte försvara sig. Man vägrar att tala till personen eller man skriker och väsnas hela tiden. Det kan också vara så att man systematiskt isolerar. Personen blir utfryst, man behandlar den som luft. Ett annat sätt är att attackera anseendet. Man förlöjligar personen. Man sprider illasinnade rykten om den. Ett fjärde sätt är att manipulera arbetsuppgifterna. Man får inga alls eller man får väldigt diffusa arbetsuppgifter. Eller man får kränkande arbetsuppgifter. Och till slut så kan det till och med hända att man blir fysiskt hotad med våld eller man får fysiska övergrepp också. När jag kom in på expeditionen så satt psykologen på skrivbordet med alla mentalskötarna runt omkring sig. Hej, sa jag. Det var ingen som svarade. Alla bara gick ut ifrån rummet tyst och jag blev kvar ensam. Vi skulle ha morgonsamling, patienter och personal tillsammans för att gå igenom dagens rutiner. Jag slog på gånggången för att personalen och patienterna skulle komma. Alla patienter kom, men ingen i personalgruppen. Jag satt alltså ensam och hade morgonmöte med 22 svårt sjuka, schizofrena patienter. Varav flera stycken av dem har begått allvarliga brott som mord. Jag hade aldrig klarat av om en episod skulle ha skett i dagrummet ensam. Jag gick i korridoren. Då kom psykologen emot mig och lipade, sträckte ut tungan. Det hände också vid vissa tillfällen att när jag kom i den långa korridoren så vände man demonstrativt för man inte ville möta mig. Vid vissa tillfällen när jag försökte ge morgonrapport så satt man och spelade luffarschack och pratade med varandra eller kammade varandra. Det är den tredje avdelningsföreståndaren på den här avdelningen som har slutat inom ett halvårs tid. Jag är alltså den fjärde i ordningen som har drabbats av de här händelserna. En trollkona ska du icke låta leva! Häxprocesser är en form av mer eller mindre rituell utstämpling som vi kan se i flertalet kulturer. Man kan dyka ner var som helst i geografin eller historien och hitta prov på den typen av utstämpling. Och det står ju för en tanke hos människor att man kan bli kvitt allt elände, farsoter, missväxt, misär och umbäranden av olika slag genom att jaga människor, offra människor. Och tanken är ju då att man kan överföra allt det här onda till en bärare och sen förgör man den bäraren
och med det också det lidandet, det onda. Och frågan är om inte de här rituella utstämplingarna har och hade en mentalhygienisk effekt. Dagens mobbning kan man se som en icke-rituell, okontrollerad utlevelse av samma företeelser. Och sånt som frodas när man känner sig rädd, ångestfylld, inte kan hantera den egna situationen. Det här ligger ju nära begreppet projektion också. Och det, projektion står ju för det här att vi utanförlägger tankar, känslor, egenskaper som vi inte accepterar hos oss själva. Och jag tror att projektion är en förklarande mekanism i många mobbningssituationer. Där vi använder en arbetskamrat i en grupp och låter honom eller henne stå som mottagare för icke-accepterade känslor hos oss själva. Det är nog fel att tro att det här har att göra med vissa typer av personligheter som blir utsatta. Via sättet att organisera människors arbetsinsatser kan man åstadkomma väldigt extrema stresssituationer. Eller ta en person som avslöjar något som man inte vill ska komma fram. Eller personer som på ett kreativt sätt försöker lösa låsta positioner i en arbetsuppgift. Så kan man alltså bli utsatt för den här förföljelsen. Det vill säga hela tiden handlar det egentligen mycket mer om egenskaper i arbetsmiljön än just om egenskaper hos människor. Och hög stress innebär irritation, det innebär risk för konflikter och därmed risk för att någon av dessa konflikter utmynnar i mobbning. Det uppstår alltså en långvarig mobbning och den kan drabba vem som helst. Det är alltså inga speciella personlighetstyper som berörs. Och vad är det då för saker som utmynnar i mobbning? Varför blir konflikter till mobbning överhuvudtaget? Vi förmodar att de orsaksfaktorer som jag just pratade om, att de kan sammanfalla i vissa situationer på ett väldigt olycksaligt sätt. Och vi är nu färd med att ta reda på vad det är för typer av arbetsmiljöer, för arbetsplatser som kan anses vara då högriskarbetsplatser på det här viset. Jag kontaktade facket på ett mycket tidigt stadium för att höra om jag hade uppfattat min befattningsbeskrivning på ett riktigt sätt. Och det hade jag gjort. SOSDF, mitt fack, hjälpte mig under hela tiden och stöttade mig och stöttar mig fortfarande. Men innerst inne så känns det som att ingen kan förstå riktigt hur jobbigt det är och hur svårt det är. Utan jag är ensam. Ja, när man träffar dessa människor och man ser hur desperat de är, så kan man få för sig att det är knäppskalav samma sort. Men det är inte så. Utan människor som råkar ut för dessa situationer, de blir desperata. Och då ser de ut ungefär likadana, att veva omkring med armar och ben på det sätt som de gör. Och det här har alltså inte att göra med någon personlighetstyp, det har att göra med situationen. Och det innebär att det här trappas upp. Omgivningen ser den här desperationen och tycker då att man måste sätta dem på plats ännu mer. Sen tog jag mig i kragen och tänkte att livet måste fortsätta. Jag måste göra någonting. Jag gick ut och köpte dagstidningen. Och fick då efter 14 dagar efter omplaceringen se en annons på en avdelningsföreståndartjänst. Det var min tjänst som utannonserades. Jag fick en chock. Jag blev alldeles förtvivlad. Jag bara satt och grät vid köksbordet. Det var, kändes som en oerhörd kränkning att inte få veta om när annonsen skulle gå ut i tidningen. Den min tjänst.
Det här kan bli en väldigt långdragen process. Vissa konflikter utmynnar i mobbning. Om den mobbare då råkar ut för dålig personal administrativ hantering, då innebär det att man kan riskera rättskränkningar som för utslagning. Det här innebär att en person som till exempel Lena får över tid väldigt dålig fysisk och psykisk kondition. Det kan innebära att hennes sociala nätverk kraschlandar. Och det innebär till att börja med väldigt mycket korttidssjukskrivningar. Och man kan i det här förloppet se en automatik som om ingen bryter den där, så löper den obarmhärtigt mot det här slutet. När personalavdelningen griper in, till exempel i Lenas fall, så kan det ske på ett väldigt oseriöst sätt och rättskränkande sätt. Och i det läget så kan man då observera långtidssjukskrivningar som kan ta halvår eller årsvis förlopp. I stort sett kan man säga att Lenas prognos, så som det fallet är beskrivet, den är väldigt dålig. Får inte hon hjälp så finns det risk för att hon blir förtidspensionerad och risk för ett liv med rätt mycket bitterhet. En helgonadag 1985. Jag visade ett hus för en god vän som hade blivit änka. Strax intill här som vi nu är. Och jag hade en tid som skulle vara slut klockan 14. Klockan 13, 12.30 ungefär fick jag besök av min hustru. Jag var ensam där. Och vi pratade om situationen, hur den var. Och med hennes modlöshet och hennes farhågor för framtiden. Jag sa att jag skulle vara nere eller vara tillbaka senast 2:05. Hon kysste mig och sa hej. Kom då. Och när jag kom hit så var dörren reglad. Och hon hade med tabletter på ett annat sätt åstadkommit ett självmord. Vad är det som gör att man kan vara övertygad om, som du är, att det beror på att det hon var med om på jobbet, att hon tog sitt liv? Ja, dels hade jag iakttagelser från arbetsplatsen. Men hennes dagboksanteckningar som jag sedermera har fått tag i, de indikerar ju väldigt mycket som pekar på att det var arbetsplatsen som var orsaken till hennes självmord. Men så småningom skedde det en anmälan om arbetsskada efter motstånd av arbetsgivare. Och Försäkringskassan gjorde en noggrann utredning, föreställer jag mig, på lokalt. De inhämtade, hon hade haft flera läkare som hon, där journalerna kom fram, och då dagboksanteckningarna. Det här tog, innan beslut fattades i Försäkringskassan, ungefär 14 månader. Det kom ett beslut den 22 december 1986. Och där var det entydigt att det var på grund av skada på arbetsplatsen. Och naturligtvis så märkte jag under tiden som det här blev mer, allt mer intensivt, att det skedde förändringar. Ifrån att ha varit en gladlynt utåtriktad människa även i privatlivet, så blev hon mer och mer sluten. Samhället fungerar genom ruttet för dessa människor med hemska livsöden som resultat. Och i det läget så kan jag bara ge ett råd. Byt jobb så snabbt du kan.
Och jag måste säga att jag skäms för ett sådant råd. Men vad ska man göra när samhället tusenfaldigt begår justitiemord varje år? Man ska fly så fort som möjligt för att behålla den psykiska hälsan som man har. På morgonen när jag vaknar, då ställer jag mig och tittar på parkeringsplatsen och ser när alla andra åker tillväg till arbetet. Det känns väldigt jobbigt att inte ha något arbete. Inte ha några arbetskamrater som jag haft tidigare. Förut trodde jag att jag var en väldigt bra sjuksköterska och arbetsledare. Men nu har jag tappat självförtroendet, så jag vet inte om jag är någon bra sjuksköterska längre. Ibland så funderar jag på, vad ska det bli av mig egentligen? Ska jag bli pensionerad eller vad ska hända? Jag tycker att livet känns så jobbigt. Att gå hemma ensam hela dagarna. Så jag funderar på om jag inte kanske orkar det här. Kanske gör någonting som med mig. Jag kanske inte måste göra det. Det handlar alltså inte främst om de som mobbar, utan om oss som inte ingriper. Men det finns de som försöker göra någonting, som försöker hjälpa människor som är utsatta för mobbning. I Göteborg finns en organisation som har telefonjour en kväll i veckan. Och just ikväll, nu direkt efter programmet, så finns de på ett speciellt telefonnummer i Göteborg. Numret är 031-831510. 031-831510. Norra magasinet ikväll är slut. Vi är tillbaka om 14 dagar. Om ni vill ringa om mobbning så är alltså telefonjouren i Göteborg öppen. Och telefonnumret dit är 031-831510. Och slussen är öppen till klockan 22 ungefär. Det beror på hur många som ringer.